Orsaken att man skiljer på behandlingen för olika patienter det är för att man kan ha olika förutsättningar för hur bra man tål behandling. Man kan ha andra komplicerande sjukdomar som diabetes, högt blodtryck, hjärtsjukdom som gör att vi får modifiera behandlingen. Den inledande behandlingen syftar till att dämpa mängden med sjuka celler och det brukar vara tre till fyra behandlingar med några veckors mellanrum. Och behandlingarna består av en kombination av kortison, cellgift och så något av de så kallat nya myelomläkemedlen. Mellan behandlingarna så mäts M-komponenten och det är för att vi ska kunna avläsa effekten av behandlingarna. De flesta mår ganska bra under den här behandlingsperioden. Man kan känna av lite trötthet. En del kan känna pirrningar i händer och fötter. Målet med de här inledande behandlingarna är att de ska leda fram till en så kallad autolog stamcellstransplantation. Det är så här att vid vissa sjukdomar, som då myelom, så blir effekten av behandlingen bättre ju mer cellgift du kan ge. Men det finns en övre gräns för hur mycket cellgift man tål, för sedan skadas benmärgen. Men om vi då först har tagit ut stamceller ifrån patientens benmärg och fryst ner dem så kan vi ge en väldigt stark cellgiftsbehandling och så får patienten tillbaka sina stamceller. Så en mer adekvat benämning på den här fasen vore stark cellgiftsbehandling följt av stamcellsstöd. När vi ska samla in stamcellerna från blodet så gör vi det med en metod som påminner om dialys. Det tar några timmar och medför inget obehag. När man sedan då ska göra själva transplantationen så brukar man få ligga på sjukhus i en, två veckor. Vanliga biverkningar är håravfall, infektionsrisk, skador på slemhinnor och en del illamående. Efter att patienten har återhämtat sig då efter sin stamcellstransplantation så mår de flesta riktigt bra och kan återgå till ett i stort sett helt normalt liv. Och det är en fas som kan vara under flera år. Vi följer patienten genom att mäta M-komponenten med en eller två månaders mellanrum. Och förr eller senare så kommer sjukdomen att återta fart och då ser vi en stigande M-komponent. Och Då startar vi igen behandling, då någon kombination som återigen kan bestå av kortison, cellgift och något av de nya läkemedlen. Och de här så kallat nya läkemedlen de kan vara immunmodulerare som stärker patientens eget tumörförsvar. De kan vara proteasomhämmare som stör inne i cellen så att cellen dukar under. Kortison har vi stor nytta av för det fungerar som ett cellgift vid myelom. Och de klassiska cellgifterna de går in och skadar DNA i tumörcellerna så att de dukar under. Och det är en väldigt stor fördel att vi har så många olika angreppspunkter för då kan vi för varje patient skapa en kombination som blir det bästa utifrån den patientens förutsättningar.